Okej, time för dagens videoblogg. Här är väl Alicia. Ja, okej okay då. Så idag... Vi fortsätter med en diskussion om chai-latte. Ja, just det. Alltså, jag förstår inte riktigt saken, det här med chai-latte. Jag menar, folk säger att åh, den är så god och åh, den smakar som jul och åh, vad är det i den? Jo, kardemumma eller någonting, jag har fan ingen aning. Kanel. Ja, men kanel. Och jag menar, vad kostar den? Den kostar typ 37 spänn. 37 spänn, ja, ja men något sånt. Och jag menar ja men jag menar egentligen så skulle du bara kunna ta lite mjölk hemma va, koka den, men det är inte så jävla svårt nu. Nej va? Precis. Men alla curlingföräldrar där ute, alltså chef. Ja. Men där har vi Louise också, hon vinkar lite så. Men nu är vi alltså på väg till, vart är vi på väg? Du är på väg till vår spårvagn för att vi ska ta vi ska ta sjuan till Drottningparja. Centralstationen. Ja, får du säga hej då.